komma vidare. Yes! Yes! Finally, I'm going home. Jag vet inte vad det var. Jag vet inte vilken del jag är på nu, om jag är på sista eller näst sista. För det kommer bli tre delar här i slutet. Och jag klipper bara emellan. Go to the next room, I know. Jag ska hit. Spräng. Det är väldigt irriterande att jag redan spelade in det här en gång och så måste jag göra om det. Det gick mycket bättre då när jag spelade in det, men första gången. Men då så kunde jag inte öppna filmen jag skulle redigera. Så det blev ingenting av den finalen. Nu är problem. Vart tusan ska jag? Där är tillbaka. Jag ska hit, för det här finns en nedgång, men jag vet inte om... Nähä. Jag får med att det var en nedgång här. Här då. Här var en nedgång. Och varför tog jag ens den där? Jag hatar den här fienden. Den är irriterande as fuck. Mest irriterande fienden i hela spelet. Lugnt. Eller nej, det är nog spökena, men... Ja. Vi kan se. Vart kommer jag om jag går ner här? Jag hoppas det inte är vägen till där man går till för att komma till... där man går till för att komma till, för att gå till... för att komma till sista bossen. Eller, bossen. Ja, oh, det var rätt! Vi ska hit. Vi ska spränga här upp. Ah! Bort med er! Era trollkarlar! ja, hit in ska vi. De omringar mig! Jag fick liv. Nej! Ah! Tack, tack, tack! Jag ska flytta den. Yes, vi fick silverpilarna! Yes, vi behöver den för att kunna besegra sista bossen. Yes! Det är precis som en Link to the Past. Nu har jag ingen aning om vad jag ska. Jag kanske ska åt höger. Oj. Nej. Vart tusan ska jag nu? Upp hit? Nej. Vart fan ska jag nu? Tillbaka eller? Vänta, jag ska se om jag kan springa någon annanstans här. Nu tar jag fan slut på alla mina bomber igen. Nej. Då ska vi tillbaka då. Och jag kommer dö. Troligtvis. Tyvärr. Fuck, alltså jag trodde inte jag skulle behöva köpa en till potion. Vänta, jag testar att gå ner här. Hit! Här är sista bossen. Oh my god. Eller jag tror det. Eller? Vart fan leder det här? what? Oh my god, vad snabba ni är. Jag känner igen det här rummet. Jag ska kolla vart. Nej, leda. Nej! Oh my say. Fuck! Sätt. Snart tillbaka. Jag kommer. Snart. Nähä. Okej, vänta, jag ska kolla en grej, för nu är jag tillbaka och...
Nej. Eller? Jo, Joel. Eller? Jag känner igen det här rummet. Seriöst. Oh my god, jag känner att jag behöver hålla ner dig. Kom igen. Okej. Okay. Känner fortfarande igen det. Det känns verkligen igen. Jag är rätt, tror jag. Jag vet inte. Jupp, jag är rätt. Jag tror jag är framme vid sista bossen nu. Just det, jag kommer hit. Jag tror, om inte jag vill springa här. Nu är det rätt. Nu är jag definitivt rätt. Men jag ska äta. Jag kommer snart tillbaka. Okej! Okay! Nu är jag tillbaka och nu så ska vi... Det här är faktiskt rummet precis innan vi kommer till den framför Ganon. Rummet framför sista bossen. Ganon. Och ja. Exakt. Så vi fortsätter upp här och så är vi framme typ. Nu är det bara den sista som jag finner i hela spelet. Eller eftersom bara i detta tempel så blir det sista i templet. Men ja. Exakt. Ni förstår. Och där så klarar vi den. Okej. Okay. Så nu är det dags för sista bossen. Och rummet är mörkt. Men vi tar vår Triforce. Och så där Ganon. Åh nej. Åh nej, det är Ganon. Vi måste, så han blir osynlig. Och då ska man bara försöka slå. Och om man träffar honom så får han så här konstigt. Då står han lite konstigt. Ja, jag ska det. Och där så fick jag inte träff. Alltså det var lite tur att jag träffade han där. Kom igen. Varför? Där ja. En träff till så kan vi döda honom. Kom igen. Där är han. Och när han blir sån. Då tar han fram silverpillarna. Och skjuter honom. Så har vi besegrat sista bossen. Okej. Okay. Så nu vi går in. Och här har vi. Sådär. Här är. Här. Första gången jag spelar. Så visste inte jag att det var eld här. Och jag hade ett halvt liv. Så går jag in och dör. Men jag hade klar sista bossen. Så tänk på att det finns eld här. Så kan ni, annars kan ni dö. Hej Zelda. Och jag räddade dig. Thanks Link. You're the hero of Hyrule. Finally, peace returns to Hyrule. This ends the story. Tack för att ni kollade på denna LP. Så här långt. Eller tack för att ni kollade på denna LP. Jag kommer göra Mouse Quest, men jag vet inte när. Så. Och jag är säker på att någon här facepalmar hur dålig jag var här i slutet. Another can be destroyed from here. Press start button. Och där har vi Tåta. Vi dog 9 gånger. Och ja, det är lite dåligt egentligen. Jag brukade inte 4-5 men ja. Så ja, det är lite sämre än vad jag brukar. Men det är fortfarande rätt okej. Okay. Så ja, vi syns i nästa serie. Som börjar... Jag hoppas att jag får ut en video idag. I sådana fall börjar den på fredag. Annars så börjar den på lördag om jag lägger ut första delen imorgon. Och denna slutserien. Så tack för att ni kollade på denna serien. Hejdå och bye.